Ingen travhäst har varit så överlägsen sina konkurrenter som Järvsö Fax. Det är 23 grader kallt decemberdagen 2009 när Järvsö Fax och Jan-Olof Persson gör sin 234:e start. Bland tusentals åskådare står Jan-Olofs bror Ingmar för att se den 15-åriga kallblodskungen tävla för sista gången. Fina djur att hålla på med, hästarna. Bröderna växte upp i Järvsö. Jan-Olof skulle bli tränare och kusk, medan Ingmar var mer intresserad av avel. 1966 köpte han det 18-åriga stoet Jäntungen, som ingen lyckats få dräktig. Men flera generationer senare, 1994, föddes Järvsö Fax. I norska derbyt 1998 tog Järvsö Fax sin första stora seger. Vänner till delägare Magnus Frunk bildade hejaklack och lyckades nästan framföra sina gratulationer innan sista häst ens gått i mål. Men genombrottet kom i landskampen under femårssäsongen. Utvändigt två Järvsö Fax, invändigt ett Borgkrig. Vi får svensk seger genom nummer två Järvsö Fax. Därefter besegrade Järvsö Fax de främsta nordiska hästarna en efter en. Jan-Olof Persson med B3. Nu har du lika tvil längre, Jan-Olof Persson. Du har ju världens bästa kallblodshäst. Ja, det är nog så. Under 12 säsonger dominerade Järvsö Fax kallblodsvärlden totalt. Han är tiofaldig svensk mästare, tog 7 segrar i landskampen och Solvallas elitkamp vann han 5 år i rad. Hörde ni? 1-19,1. Detta är fullständigt makalöst. I överlägsen stil mot mål kommer han här. Nummer 3, Järvsö Fax. Järvsö Fax spelades till oddset 1,0 i nära hälften av sina starter. Och med 42 raka segrar har han världens längsta segerrad. Sedan 2005 är han också regerande världsrekordhållare. Nytt världsrekord, 17,9. Det blir jag först under 1,18. Ja, det känns fantastiskt i mitt hjärta. I sin sista start tar Järvsö Fax sin 201:a seger. Och som alltid har delägare Magnus Frunk sina turtofflor på fötterna. Järvsö Fax är världens mest segerrika travhäst och älskad som få. 2013 är kallblodskungen stolt elithingst, vars söner och döttrar tjänat över 140 miljoner kronor